Hej och välkomna till den här föreläsningen om skriptning och ActionScript i Flash. Vi kommer att prata om det här med ActionScript vid två moduler som heter ActionScript 1 och ActionScript 2. Vi har också två stycken laborationer kopplat till ActionScript, en lite enklare och en mer komplex. Det vi gör när vi ägnar oss åt skriptning i Flash, det är att vi talar om för Flash att göra olika saker. Vi kan tala om för Flash att den ska starta en uppspelning av en film, den kan stoppa uppspelningen, den kan hämta in en Flash-fil från hårddisken, den kan ladda en webbsida och så vidare och så vidare. Allt det här styr vi med hjälp av skriptning i ett språk som kallas ActionScript.